Hej, jag heter Christer Lotsne och ska vara din webblärare under hela din utbildning till blivande byggare. Jag kommer från Varberg på västkusten och jag har arbetat som yrkeslärare i nästan 16 år. Vi kommer att jobba med Libes utbildningsmaterial, Bygg 360, som innehåller digitala faktaböcker och arbetsmaterial med bland annat övningsuppgifter och inlämningsuppgifter till de olika delarna i utbildningen. Du kommer att få aktiveringskod till det digitala materialet via din mail. Du kommer att få ett antal uppdrag på Pluswebben som du gör och lämna in till mig för förrättning och för feedback. För mer information angående Pluswebben, gå in på Libes hemsida och sök på Bygg 360. I slutet av din utbildning, efter cirka 1,5 år, kommer du att få göra ett slutprov där dina kunskaper testas av inför en webbkamera. Om du har några funderingar om din utbildning får du gärna höra av dig och helst då via mejlen. Min mejl är christer@liber.se. Alltså christer@liber.se. Och mitt mobil är 070-95-98-126. 070-95-98-126. Lycka till med din utbildning. Tack.